Emplicure använder en ny teknik för att utveckla läkemedel med redan godkända substanser. I juni vill bolaget noteras på First North och idag ska vi prata med vd Torbjörn Walker Larsson inför den noteringen. Varmt välkommen Torbjörn. Tack Adam, tack. Kan du berätta lite grann om Emplicure och vad ni gör som andra inte gör? Vi är ett läkemedelsbolag och vi utvecklar nya innovativa läkemedel baserat på traditionell läkemedelsutveckling, men i kombination med materialvetenskap inom biokeramer. Hur fungerar den här tekniken bakom era produkter egentligen? Den fungerar så tillvida att vi har tagit fram ett antal biomaterial som vi har som plattformar. Och de här biomaterialen de har porformiga hålrum. Och beroende på hur slutprodukten ska bete sig så kan vi designa de här produkterna så att hålrummen blir större eller mindre och har olika egenskaper. Så till exempel om man vill ha en produkt som har en frisättningsprofil som är väldigt snabb och momentan så utvecklar vi en speciell typ av plattform. Och vill man istället ha en slutprodukt som har en releaseprofil som är konstant över en längre tid, då skruvar vi lite på kombinationen så får vi en sån slutprodukt. Inledningsvis kommer ni att fokusera på produkter för smärtlindring, men som jag förstår det så har ni även andra produkter i pipeline. Kan du berätta lite om själva portföljen? Ja, precis som du säger så har vi ju en produktportfölj på smärtlindring och på hela läkemedelssidan så har vi en ganska stor produktportfölj redan i projekt som vi jobbar med som alla har väldigt intressant potential. Men och dessutom så såg grundarna när man började jobba med den här tekniken att det här funkar ju faktiskt även på konsumentprodukter. Så i höstas så bildades ett helägt dotterbolag som heter Amplicon som finns just för att kommersialisera konsumentprodukter. Och när räknar ni med att kunna börja sälja de här produkterna? Ja, produkterna kommer så tillvida att vi tittar på MP03 som är den första läkemedelskandidaten vi har. Det är en produkt som riktar sig emot kronisk och långvarig smärta. Den ska vi gå in med nu i klinisk dokumentationsfas och det kommer vi göra tidigt under nästa år. Och när den är klar så går den produkten över till en tagare som licensierar produkten, som registrerar, godkänner och börjar sälja den. Ni kommer ju att finnas i flera segment, men hur stor bedömer du att marknaden är? Marknadssegmentet för kronisk långvarig smärta är ungefär 20 miljarder dollar. Av de 20 så är 5 miljarder det som kallas för opioidläkemedel, alltså väldigt starka smärtläkemedel. Inom smärtläkemedel så finns ett behov av produkter som har ADF-egenskaper. ADF i det här fallet står för Abuse Deterrent Formulation. Så det betyder att det är produkter som på något sätt försvårar, förhindrar att de kan missbrukas. De produkterna vi tar fram har väldigt lämpliga egenskaper via våra biokeramer för att ta fram det segmentet. Och det omsätter idag bara 1,5 miljard. Och det gör att vi har en stor potential i smärtsegmentet för våra produkter. Tittar vi på produkten för tobaksfritt nikotin så är det en marknad som idag omsätter ungefär 2,4 miljarder. Men har en enorm tillväxt. Så internationella bedömningar säger att fram till 2027 så har den gått upp till 33 miljarder dollar och har en årlig snitttillväxt på nästan 55%. Hur kommer själva affärsmodellen se ut? Affärsmodellen bygger på att vi tar produkterna till en mognad där en licens eller en samarbetspartner tar dem vidare och kommersialiserar dem. Modellen ger flera fördelar. För tagaren så är det att den ger kortare time to market. För oss så ger den kortare time to income. Och det betyder i sin tur att med det kassaflöde som kommer så kan vi ha flera parallella projekt på gång samtidigt. Ni förkortar tiden tills intäkterna kommer och det sänker ju risken. Men hur ser då de risker som faktiskt finns ut? Ja, men det finns ju alltid risker och risker är faktiskt också att vi har någonting som vi har med i vår affärsmodell. Och för att göra vad vi kan från vår sida så är att vi använder redan godkända, kliniskt godkända aktiva substanser. Vi jobbar med egna och patenterade plattformar som vi kan ha full kontroll på. Vi tar fram produkterna till en sån mognadsgrad att vi lämnar över dem till en tagare. Och det innebär att kommersialiseringsrisken också ligger utanför. Så att
Vi gör från vår sida vad vi kan och det finns alltid externa risker, men jag tycker vi hanterar riskerna på ett bra sätt. Hur långt räknar ni med att emissionslikviden från emissionen inför noteringen kommer att räcka? Ja, till att börja med så kommer den att räkna drygt 12 månader och det är 12 väldigt spännande månader, för det är väldigt mycket som kommer att hända på dem. Då säger jag stort tack till dig Torbjörn för att vara med oss idag och lycka till med noteringen. Tack själv Adam, tack för att jag fick vara med.